Isabell och Fredrik i en tango. Tillbaka, Isabell och Fredrik. Då undrar man ju, var det mer attack den här veckan? Vad säger du, Ann? Jag säger det var mer energi denna vecka. Jag tyckte du kämpade mycket mer med din kropp och den var mycket mer, eller bättre koordinerad ska vi väl säga. Jag skulle bara vilja att du tänker lite grann när du dansar de här standarddanserna som är i en fattning, att kroppen är ungefär som ett ägg. Skalet måste vara lite mer tydligt, det måste vara lite hårdare så att du inne i kroppen kan vara mer flexibel och snabbare. Så se det här ägget framför dig och så upp med hållningen och kör nästa gång. Men ändå mycket bättre än förra veckan. Mm. Tänk ägg nästa vecka alltså. Ja, bra. Cecilia. Du är jättevacker att titta på. Fantastiska kläder. Tyvärr bara. Dansen. Alltså, det fattas så mycket. Hållningen. Det här var bättre. Men huvudet. Det här var bättre. Men huvudet. Du skulle hållit upp huvudet mycket, mycket bättre. Och fottekniken. Den var inte så bra. Nej. Mm. Men så, herregud, du behöver inte läcka barnprogram helt plötsligt. 2,0 var mycket bättre. Nästa vecka när vi säger 3,0, jag har en tips för dig. Ja. Tänk på det här vid dansen pardans. Du ska följa. Just nu så var du lite förflyttad, så det var lite mer stedans över det hela. Aktivera dig själv och börja följa honom aktivt i ramen. Då kan du bli bättre nästa vecka. Jag lovar. Okej, så säger juryn. Vi får se vad de säger där hemma. Tack så jättemycket. Lycka till. Säger vi till Isabell och Fredrik. Det är det